Hej och välkomna till Gemensam Framtids webb-tv-sändning som vi gör ifrån kansliet i Alvik på Ekumeniska centret. Jag säger direkt att det går också bra att titta på den här sändningen i efterhand. Det kan du göra via Gemensam Framtids webbplats eller via YouTube. Jag som står här heter Susanna Gärlund och jag arbetar med kommunikation för Gemensam Framtid. Jag är även kommunikations- och insamlingsansvarig på Svenska Baptistsamfundet. Ni ser mig här varannan vecka på våran ordinarie sändningstid som är klockan 2. Och de andra veckorna så håller oftast Lasse Svensson i sändningarna och han är processledare på Gemensam Framtid. Du kan skicka in frågor direkt till programmet och det gör du på adressen live@gemensamframtid.se. Du kan också använda, om du tittar direkt, en chattfunktion som finns i sändningsfönstret. Om du skickar in frågor som vi inte hinner svara på under sändningen så kommer vi att ta upp dem i nästa program. Idag så har vi Ola J. Hedin med oss här i studion. Han är ekonomi- och kansliansvarig på Ekumenia. Och vi kommer strax att prata lite grann om Ekumeniska centret och varför Ekumenia tycker att det är bra att vara här. Men först så ska vi ta några korta nyheter och därefter ett inspelat inslag med Ann-Sofie Lassell, ordförande för Gemensam Framtids kyrkostyrelse. Idag är det sista dagen för församlingar som vill nominera personer till kyrkoledare för Gemensam Framtid. Sen den förra sändningen så har det kommit in ytterligare 2 namn. Det är Peter Svanberg som är samordnare för församlingsplantering på Missionskyrkan. Och Ingmar Olsson som är pastor och musiker i Svenska Baptistsamfundet. Om ni vill föra fram ytterligare namn och nomineringar så måste ni göra det idag. Kom ihåg att den som tillfrågas eller den som nomineras ska vara tillfrågad och vara redo att anta den här utmaningen. På kvällen den 9 december då kommer det hållas ett offentligt samtal med några av slutkandidaterna här på Ekumeniska centret. Och den utfrågningen kommer också att sändas direkt, precis som den här gör. Och du kommer att kunna se den i efterhand, 9 december alltså. Jag ska strax prata med Ola, men först så ska vi se en inspelad intervju med Ann-Sofie Lassell. Och vi vill varna känsliga tittare redan nu för att inspelningen kommer att hacka lite grann på grund av lite kapacitetsproblem. Men vi lovar att om du tittar på detta i efterhand så kommer det inslaget att funka bättre. Nu över till detta. Ja, jag sitter alltså här med Ann-Sofie Lassell ifrån Kyrkostyrelsen för Gemensam Framtid. Och vi ska börja med att besvara en fråga från förra veckans sändning. Frågan lyder: vi har fått i uppdrag att nominera kyrkoledare. Ur den gruppen väljer kyrkostyrelsen att rekrytera även biträdande. Är inte det att ändra reglerna eftersom? Ja, jag ska svara på det. Och nominera kyrkoledare har vi uppmanat församlingarna att göra. Sen är det så att biträdande kyrkoledare väljs också på kyrkokonferensen, men enligt stadgarna är det ingen nomineringsprocess. Så i samtalen med de som är nominerade till kyrkoledare har vi beskrivit vår utgångspunkt att föreslå ett gemensamt ledarskap med en kyrkoledare och 2 biträdande kyrkoledare. Och då har vi tagit intryck av de samtal som har förts under en längre tid om både ledarskap och hur vi kan forma det på ett nytt sätt. Så det tror jag är svar på frågan. Nominera till kyrkoledare, ja. Men kyrkostyrelsen har ansvar att föreslå även biträdande kyrkoledare för val. Och då är det utan en nomineringsprocess egentligen. Okej, tack så mycket för det. Men det vi ska prata om nu, det är ju helgens sammanträde. För i helgen så möttes alltså kyrkostyrelsen för Gemensam Framtid. Vilken fråga var den viktigaste ni hade på ert bord i helgen? Ja, det beror säkert på vem man frågar. Om man frågar en pastor eller diakon i våra bildarsamfund och i Gemensam Framtid så kanske frågan om ordination och tjänst eller frågan om vigselrätt är viktigast. Om man frågar någon anställd på ett nationellt kansli så kanske frågan om den framtida nationella organisationen är viktigast. Men det är några av de frågorna vi har behandlat. Men om vi börjar i den änden som handlar om organisationen då. Ni har ju tagit ställning till ett nytt förslag om organisation. Kan du beskriva någonting om vilka de största skillnaderna är jämfört med hur det ser ut idag?
Vi har arbetat med ett förslag till organisation som nu ska förankras och förhandlas innan det fattas beslut förstås. Utgångspunkten är en flexibel projektorganisation, en tanke om att strukturen ska underlätta när behov och förutsättningar ändras. Vi tror att den nya kyrkan, liksom kyrkan i alla tider, behöver vara väldigt öppen för de behov och önskemål som finns, till exempel från församlingar och omvärlden. Så en tanke om en flexibel organisation där verksamhet sker i tematiska arbetsgrupper med administrativa stödresurser som är mer fast karaktär. Okej. Kan du säga någonting om kärnverksamheten? Vad menar ni med det? Ja, kärnverksamheten, det är väl det vi skulle kunna säga som väldigt mycket är det idéburna arbetet kring missionsuppdraget. Mm. Och stödfunktioner, vad ingår där då till exempel? Då har vi med det som också, precis som det låter, det stödjer vårt uppdrag, missionsuppdraget, i form av ekonomi, personalhantering, kommunikation, IT-frågor, ja, administrativa resurser. Mm. Jag tänker på ny organisation och du pratar om en flexibel organisation. Kommer det att innebära några personalförändringar jämfört med hur det ser ut idag? Ja, det gör det ju. För det första så ska vi bli en gemensam organisation istället för tre som finns idag. Sen är det också så att vi ska stämma av den här organisationen med den ekonomi som finns för en organisation. Så både arbetssätt, kanske nya arbetskamrater, man kommer arbeta i andra konstellationer än idag. Och också en anpassning till den ekonomiska situationen. Hur viktig har ekonomin varit när ni har pratat om en ny organisation? Ekonomin är ju jätteviktig, för vi ska inte ha en större organisation än vad ekonomin ger oss möjlighet till. Men man ska också vara medveten om att det kommer att bli ett ökat behov under den första tiden, eftersom bildarsamfunden behöver ha resurser för att avveckla en del verksamhet och avveckla sina organisationer. Hur ser tidsplanen ut då framöver? Vi har tidigare pratat om att organisationen ska fastställas under november, december. Också arbetet med personal, bemanning och hantering av det kommer att ske under december och januari. Så vi tror att den nya strukturen och förslaget till bemanning kommer att vara färdigt under januari. Okej, då lämnar vi det här med organisation nu och går vidare till en annan fråga som du nämnde, som handlar om vigselrätt och ordination. Vad är det för förslag ni har tagit ställning till där? Om vi börjar med vigselrätten så har vi beslutat att ansöka om vigselrätt för pastorer i gemensam framtid. Mm. Kommer det då att kunna ordineras några pastorer i gemensam framtid på kyrkokonferensen i maj? Ja, det kommer ordineras pastorer. Den här kyrkokonferensen 2012, då kommer de nuvarande samfundsledarna i bildarsamfunden att ansvara för ordinationen. Om man blir ordinerad till pastor diakon i både bildarsamfundet och gemensam framtid. Den nya pastorskåren och diakonkåren kommer förmodligen att bli beskriven från den 1 juli 2012. Så 2013 blir man ordinerad för tjänst i gemensam framtid. Enbart, ska jag säga. Okej. Jag vet också att det är många som frågar om regionerna, hur långt det arbetet har kommit. Och vi har ju tagit upp det flera gånger nu, men kan du säga någonting om vad ni har pratat om i helgen angående regionfrågan? Både Ekumenias styrelse och gemensam framtidsstyrelse hade sammanträde under helgen och vi anslog några timmar på lördag eftermiddag och pratade tillsammans om den delrapport från regionutredningen som har kommit. Inga beslut har fattats, utan det är samtal som förs vidare tillbaks till regionutredningen. Men jag kan väl lyfta fram att det fanns en tveksamhet till om vi har ekonomi och möjlighet till så många som 10 regioner. Okej. Du vill inte säga mer än så? Nej. Det kommer till regionutredningen tillbaks. Okej. Ja, vi tackar för det, Ann-Sofie Lassell, och med det så går vi tillbaka till studion.
Ja, och där var vi tillbaka i studion. Ska vi säga att nästa styrelsemöte med kyrkostyrelsen i gemensam framtid kommer att vara den 10 december. Men nu så ska vi prata lite grann med Ola J. Hedin som är med oss här i studion, som alltså är ekonomi- och kansliansvarig på Ekumenia. Och vi börjar med att ta en fråga som har kommit in till dig. Och det är en person som undrar, vad tycker du är gemensam framtids största utmaning att lösa gällande förvaltning och finans? Och det var den lilla enkla frågan att få som start också. Ja. Ekumenia har ju gjort den här resan för några år sedan. Vi har en liten bit kvar att avveckla MKU, SMU och SBUF. Men ett av de stora jobben som jag satt mig in i, det var väl att hitta de här samordningsbitarna av ekonomin. Vi visste vad vi ville, vi hade en budget, vi hade intäkterna, men hur det riktigt hängde ihop i alla beståndsdelar, det är väldigt svårt att se förrän man har kommit i mål. Så någon sorts konsolideringsfråga tror jag är en stor bit för ekonomerna att ta tag i just nu. Sen ska jag själv stå med i den gruppen som ska titta på finansiering av regioner. Och det är väl också en fråga som jag tror överlag behöver diskuteras. Hur finansierar vi kyrkans verksamhet, ekumeniens verksamhet? Är vi överens om hur vi ser på pengarna i slutändan? Ska det bära sig eller är det okej att ta av tidigare sparade medel och sådär? Så den biten får de gärna grotta ner sig. Är det något misstag du kan tipsa om nu att undvika det här? Från ekumenien menar du? Nej, jag har gjort allting rätt från början. Ja, vad bra. Nej, men vi för väl en löpande dialog mellan ekonomerna och sitter ofta och käkar lunch ihop och diskuterar lite så här fram och tillbaka om små bitar i taget, så att man inte bara behöver sätta sig ner och gå igenom allt på en gång, utan faktiskt kan hitta vardagssamarbetet och komma en liten bit taget framåt när en fråga dyker upp. Så det känns som att vi har ett bra samarbete kring ekumeniens erfarenheter. Mm. Men nu ska vi prata lite grann om Ekumeniska centret. Mm. Mm. Ni på Ekumenia är väldigt nöjda med att ha kommit hit. Varför är ni det? Jag tror att en bit är att vi har längtat efter det här länge. Och sen har vi fått ett modernt, flexibelt kontor som gör att det är lätt att jobba med föreningarna, jobba för föreningarna. Så det känns skönt att vara på plats äntligen och ha arbetsförutsättningar som faktiskt är i ordning för att möta de här människorna som vi är satt att tjäna. Ni har valt ett lite speciellt sätt att möblera på. Kan du berätta lite mer om det? Vi har ett öppet landskap, ett flexibelt landskap kallar vi det också. Vi har 11 arbetsplatser till 16 personer i organisationen. Och det funkar så att på morgonen när du kommer så går du och sätter dig på en plats som verkar bra just idag och som passar dig. Du kan sätta dig bredvid en kollega som jobbar med det området som du vill prata om idag. Du kan sätta dig lite mer avsides om du behöver jobba tyst. Jag har en plats där jag gärna sitter när jag ska göra lönerna, så att jag har ryggen fri, så kan jag ha alla lönepapper framme och så. Men man byter lite arbetsplats för att kunna hitta nya samarbeten och kunna jobba bättre ihop och sådär. Mm, men hur är det gått då? Funkar det för alla och så? Vill man inte kunna ställa upp sitt lilla foto på familjen och på skrivbordet? Det vill man. Vi har fortfarande en bit kvar och vi har ju precis bott här i en månad nu. Så det är mycket sådana här inställningsfrågor fortfarande. Vi har några som har arbetsuppgifter som gör att de alltid är på plats på Ekumeniska centret, och då har de fått egna fasta arbetsplatser. Men för de flesta andra så fungerar det väldigt bra om man byter en arbetsplats, och just det här med att idag kan jag sitta bredvid Samuel som jobbar med idrott och imorgon sitter jag bredvid Hanna som jobbar med musik. Jag får möjlighet att samverka på ett annat sätt. Alla får möjlighet att sitta bredvid chefen, för han flyttar också runt. Du får kontakt på ett annat sätt. Det tror jag har betytt rätt mycket. Och sen är det också lättare att alla arbetsplatser är gjorda för alla möjliga olika inställningar, sitta, stå och det som passar för rygg och nacke och vad det nu kan vara. Så att på ett annat sätt att man har möjlighet att anpassa sin egen verksamhet. Men hur stor betydelse har lokalerna egentligen för verksamheten? Tänker jag. Hur viktigt är det? Det är klart att man kan säga att vi ska vara ute och resa så mycket som möjligt, träffa så mycket föreningar som möjligt.
Men samtidigt är det så att kommer man in i en kreativ miljö så spelar det roll för hur man arbetar. Vi har lekt med en tanke i styrelsen i Ekumenia att åka runt och hjälpa till med tonårsrum och renovera tonårsrum i kyrkor. Och det är också en sån här, ja, men hur stor roll spelar det? Jo, men det är faktiskt vår samlingsplats, det är vår lya, det är här som vi hänger och bygger gemenskap. Mm. Och på något sätt så är det nog lite så med vårt kontor också. Sen under själva flyttprocessen så har några av de här andakterna som vi har haft under den perioden där så har vi faktiskt lyft fram hur Gud i Gamla Testamentet verkligen ger mått och detaljer och det ska vara så långt och det ska vara så högt och så brett. Och så visar det sig att allt de bygger, det är en liten tältkyrka som de ska vandra runt med i öknen i 40 år. Och när han kan ge sådana detaljer för något så provisoriskt så känns det som att han lägger rätt mycket kraft och tid på det här med en lokal här också. Mm. Det ser ut som vi har fått in en fråga. Ska vi se med det? Fråga till Ola. Mm. Är det självklart att högkvarteret för GF Ekumenia ska ligga i 08-området? Jag satt ju med i den gruppen som jobbade med det här, både för GF och Ekumenia. Och vi hade ju uppe den frågan, jag vet att det fanns en grupp av några sådana här referenspersoner som tyckte att det var viktigt att fundera längre utanför 08-området. Men i mycket så handlar det väl också om hur vi bäst kan tjäna en förening i vårt fall då. Och där är det så att det är lätt för oss att ta oss härifrån. Vi kan åka precis över hela landet. Det är effektivt att göra det så att vi kan hinna med flera besök. Och då är det bra för oss att ha kontoret här. Men annars så finns det inget särskilt, jag menar ingen teologisk grund eller ideologisk orsak att man måste vara här. Mm. Men det är ett effektivt sätt att använda tiden så att fler kan bli bekänna. Mm. Har det kommit fler frågor? Det kom två hälsningar. Mm. Dels lägg upp bilder på det öppna kontorslandskapet på fejan. Dels Ola, du är välkommen till Göteborg och måla och möblera. Ja, jag vet att du har haft planen på det där med att göra en liten film här inifrån. Kanske. Ja. Vi gör verkligheten det. Ja, men det ska vi göra. Det kommer på Ekumenias webbsida och så kommer det en film från centret där vi visar lite hur vi sitter oss där. Men det är ju inte bara Ekumenia och Gemensam Framtid som kommer sitta här. Det finns ju även fler organisationer. Ser du någon fördel med det? Eller spelar det ingen roll? Jag ser en ganska stor fördel i det. Vi hade ju ett val. Vi hade kunnat sitta tillsammans med några andra kompisorganisationer också. Men har framförallt betonat att vi vill sitta nära den nya kyrkan. Och samtidigt så var det ju ingen nackdel då att få de andra partners som vi har med. Framförallt kanske internationella arbete än så länge. Vi finns inblandade i Diakonia och i SNR och deras verksamhet och haft en hel del samarbete med dem historiskt. Men nu märker vi också, precis i samband med inflytten, då var vi nästan firade när vi kom in genom dörren här. Och det är flera andra som är intresserade av att ha en gemenskap och utbyte kring alla möjliga frågor. För min del så kanske det handlar om administrativt och ekonomi och löner och så. Men det kan ju självklart då vara samverkan kring projekt i samhället eller att nå ut med miljösatsningar. Eller som just nu, kyrkornas globala vecka, som både färger vår personalandakt här i centret och också påverkar hur vi pratar nu ute i föreningen och församlingen. Mm. Ja, vi får tacka Ola för att du kom hit idag. Tack så mycket. Vi ska också påvisa här att om du vill möta Gemensam Framtid och Ekumenia och diskutera mer om framtida inriktning och regioner så finns det 4 tillfällen kvar av Gemensam Framtidsturné. Och det är onsdag 16 november i Missionskyrkan i Hässleholm, lördag 19 i Missionskyrkan Karlskoga, måndag 21 i Stadionkyrkan i Malmö och torsdag 24 november i Lyckeborgskyrkan i Storvreta. Och det är också sista samlingen. Så välkommen att vara med där. Nu ska vi be Ola att hjälpa oss att be, som vi alltid gör i vår avslutning. Tack gode Gud för det här huset och för alla de människor som kommer hit för att göra sitt jobb men också för att tjäna dig. Tack för att vi får ha en gemenskap mellan kristna organisationer och mellan kyrkor och andra som verkar i vår sfär. Ber att du ska hjälpa oss att visa på en enighet i tro på dig. På frid och på fred. Och att den här platsen i Alvik får vara
en signal gentemot omvärlden på att du är närvarande på ett eller annat sätt i alla miljöer där vi finns. Amen. Vi är tillbaka den 22 november klockan 14 med Lasse Svensson i studion. Tack för idag.